Alô, olha o pá. Då var det dags för en svart skärm här med en ikon på. Jag tänkte cruisa runt lite här med Franklin och hitta en fräck bil och sen uppgradera den och sen ställa den i mitt garage som jag köpte förut. Och så, här kostar ju det här lite för mycket va, tror jag. Den är 50 mille, ja. Okej, okay. Det har jag inte riktigt. Så det här är ett bra ställe att leta fräcka bilar på för att det är alla rika bor här och den är ju cool. Är det här elbilen? Nej, det är den Bullet va? Eller vad fan heter den? Ah. Den här då? Nej, det där såg, den såg inte fräck ut. Här då? Den låter ganska fräck. Kanske var samma bil fast med taket nere bara. Vi sticker upp här och kollar läget. Tar vi och kollar om vi inte kör förbi någon fräck bil här. Jag borde ju uppgradera den här motorcykeln för den är ju alltid sparad då. Eller en sån klassisk old school bil får man köra också. Du vet ju att jag varför de tutar, bara för jag kör mot trafiken här. Jag förstår inte riktigt vad deras problem är. Det är inte så att jag kör på dem direkt. Okej, vi kör den här. Nej, det är ingen sportbil, det är en jävla mesbil. Och det är med. Jag vill ha en riktig jävla grymmebil och jag tror att de är jävligt snabbare också. Vi fortsätter cruisa omkring här. Nope. Och Franklin with the wheelie alltså. Han kunde göra en wheelie med den här motorcykeln. Ja, nej det här är jag. Jag har inte hittat någon än som jag känner att jag vill sno. Drar ni här då? Här är ju sig ett parkeringshus. Kan det vara så att det finns bilar att sno här? Åh, fan! Släpp in mig! Åh! Grinda! Här var det torftigt på bilar alltså. Den är väl helt okej. Okay. Och inte ens ett hopp ut här. Det var ju lite skrutte tycker jag. Tar vi och sticker ut igen och kollar. Om det finns. Upp på huvudgatan igen. Det är så smidigt med motorcykel så.
Ja, den här får heta Nikolaj kör runt med sin motorcykel det där jävla tiden. Nu får jag ta en, nu får jag skärpa mig, jag får skärpa mig. Vi bara jipar här omkring ju, för fan. Här, nu. Om inte det här är en fet bil så. Nej, jag vill inte ha en sån coupe, eller vad det heter. Okej, okay. Ja, den såg ut som en racingbil så då tar vi den. Jävla verkar ha en fet jävla motor i. Truffade Adder, jag vet inte. Bilar, det är någon som lämnar bilarmet på i alla fall. Vad som i? Whoop! Får leta upp någon customs här också. Oh, trevligt. Vi tar och jag vet inte vad customs. Fan är vi? Här är vi. Här borta är jävla customs så. Det här var en snabb och rolig bil i alla fall. Stabil verkligen. Där ska jag uppgradera den här, gå ner och spara den i mitt garage och sen tar jag och ser om jag inte kan hitta något race, något street race. Japp, nu är vi uppe i bra fart här. Ut på motorvägen. Jag är i det fast lane kan man lugnt säga. Kan ju fuska så med Trevor, jag vet inte Trevor, det här är ju Franklin. Ja, okej, okay, så den är här nere någonstans, jag får hitta off. Oh shit! Släpper jag slow motion så vi kommer fram den hela gången. Här nere någonstans är den här. Okej, okay, då ska vi se. Vad ska vi ha? En svart bil med chrome secondary kanske. Det blir coolt. Vi kör så här. Vi reparerar den skiten. Sätter på armor. Oh, jävlar vad det kostar. Sen sätter vi på de race brakes. En upgrade. Och sen så en... Den. Whatever, plate, skitsamma. Split spray då, primary color. Matt svart. Med secondary chrome. Där har vi grejerna. Suspension. Transmission. Boom! Turbo, klart. 25 000 för turbo, varför inte? High-end, vi ska ha sporthjul här. Och så ska vi ha... GT1 ska vi ha. Wheelies. Custom tires, bulletproof tires. Och så ska vi ha black tire smoke. Wheel color då. Bright orange, windows, limo. Nja, okej då. Så, den blir ju ganska rå den här bilen.
tycker jag. Så vi tar och sätter den nere i mitt garage då. Det, fan vad det tog tid detta då. Den går fort och den är rolig att köra. Och den är lätt att köra också. Oh my god. De här bromsarna var inte att leka med. Kolla, vet du, jag har redan krockat med den. Sådär, jag placerar den här i garaget. Ja, det tog ju väldigt lång tid för mig att hitta den här bilen tycker jag. Så det är nästan som att man får avbryta här. Och så får jag köra en till video senare. Där jag kanske racer eller någonting. Men... ja, det är GTA detta. Nu var det bara, jag körde bara fort. Det var inget pang-pang, det var ingenting jobba med snuten. Jag hittat inga hopp heller. Det var lite av en... hela den här omgången var väl ganska meningslös. Utan att jag hittade en fräck bil och jag uppgraderade den, så... ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är... jag vet inte ens varför jag gör den här videon, men... det var jävligt roligt och så här sitter man ju och spelar själv då. Och ja, ni får det så gött. Skriv vad ni tycker om detta i kommentarerna. Hej då.